Hej allihopa! Jag heter Amanda och det här är faktiskt sista videon i Tag Week. Jag kan inte fatta att jag faktiskt har lagt ut en video varenda dag den här veckan förutom en dag. Jag är faktiskt väldigt stolt över mig själv. Så här är nu videon som ni alla har väntat på kanske. Jag tänker i alla fall prata svenska hela den här videon. Jag varnar er, svenska är ett av världens konstigaste språk enligt mig. Jag tycker att det är ett jäkligt fult språk. Men ni får stå ut helt enkelt. Tack vare att jag har haft Tag Week så har det liksom blivit att jag inte har gjort mina andra videor som jag tänkt göra. Så jag tänkte bara berätta för er att denna vecka som kommer och veckan efter det kommer ni alltså att få se my top 13 of 2013. Och även en bookshelf tour. Och även mina mål för 2014. Men nog om det. Idag, i denna videon som du tittar på just nu, så kommer jag att göra The Senior Superlatives Book Tag. Och det är typ en årsbok, så har man liksom tagit ut olika ämnen. Och tanken är egentligen att det ska vara två stycken i varje kategori. Men jag har liksom tagit bara en, för annars skulle den här videon bli typ 50 år lång. Jag blev taggad av Helene Jeppesen och jag lämnar en länk till både hennes video och hennes kanal i där nere, ni vet. Och även en länk till originalvideon. Så då börjar vi helt enkelt. Okej. Nämn en karaktär som har de vackraste ögonen. Och det är lite svårt för att man kan inte riktigt se hur karaktärerna är och man vet inte riktigt om alla hur allas ögon ser ut. Men jag har valt Daenerys Targaryen för att hon har så fina lila ögon i boken, även om de inte är det i serien. Så har hon egentligen lila ögon och de beskrivs som väldigt fina. På mest musikalisk har jag valt Lenny Walker från Himlen börjar här, eller The Sky is Everywhere som det heter på engelska. Och ja, hon spelar, nu kommer jag inte ihåg vilket instrument hon spelar, men något instrument, och hon är väldigt duktig på det i alla fall. Nästa är mest atletisk och då valde jag Helena från Starcrossed för att hon är ju typ en halvgud och väldigt stark och snabb också. Så ja. På mest unik har jag faktiskt två stycken och där har jag valt Luna Lovegood från Harry Potter och Magnus Bane från City of Bones. För de är två väldigt unika och väldigt speciella karaktärer som jag tycker om väldigt, väldigt mycket. På bästa skådespelare så var det lite svårt för jag visste inte vem jag skulle välja för att det finns ju ingen som direkt är en skådespelare. Men jag valde till slut Clancy från The Darkest Minds. Och han är väl, för att inte ge iväg några spoilers så kan man säga att han är väl inte riktigt vad han utger sig för att vara kanske. Kanske. På nästa är Klassens Clown och den har jag faktiskt inte valt någon för jag kommer inte på någon som skulle passa in sådär riktigt, riktigt bra. Så jag har lämnat den blank. Och nästa är den som är bäst klädd. Och då har jag absolut valt Katniss Everdeen från Hungerspelen. För att alla de fina klänningarna, till exempel den när hon snurrar och så blir det vingar. Och även hennes bröllopsklänning är ju så fantastiskt fin. Så därför har jag valt henne för att hon har ibland väldigt fina kläder på sig. På bästa sättet att transportera sig så har jag valt alla transportmedel som finns i Harry Potter för att jag menar de har ju så jäkla många bra grejer, typ flampulver och de har ju sina kvastar och de har ju såna här flyttnycklar och ja, massa galna grejer, så det var inte så jäkla svårt det valet kan man säga. En karaktär som är väldigt ogillad och kan liksom typ bli knuffad utför en klippa. Och då har jag valt Quentin Coldwater från The Magicians för att jag bara hatade honom hela den boken. Alltså, jag har nog aldrig ogillat en karaktär så mycket som jag ogillade honom, så han kan gärna bli knuffad över en klippa. Inga problem.
Nästa kategori är bästa vänner och då har jag valt Harry Potter och Ron Weasley för att de bråkar och men de hänger alltid ihop och gör allt för varandra, så det är verkligen sann vänskap. Nu går vi över till lite mer bokaktigt, inte så mycket karaktärer i sig. Och nästa fråga är då, vilken bok har det finaste omslaget? Och då måste jag säga att jag väljer Eleanor and Park, originalomslaget, för att det är så himla himla fint, enkelt och klassiskt men ändå liksom väldigt vackert. Nästa är, vilken bok har störst chans att förvandla dig till en gråtmassa? Och då måste jag säga The Fault in Our Stars av John Green. Och denna boken, alltså den är så jäkla sorglig. Och jag grät och grät och grät och grät och grät så himla mycket när jag läste den. Men den är jättebra. Och då är det bara en punkt kvar. Och det är den bästa serien. Och det är inte så jäkla svårt. För vi har ju liksom Harry Potter-böckerna här. Så det är mitt val. Harry Potter. Bästa serien ever. Så jäkla bra. Jag tror i alla fall att det var alla frågorna. Och ja, så här låter det när man pratar svenska helt enkelt. Jag sa ju att det var ett jäkligt konstigt språk, men ja, det är så här jag pratar normaltvis. Så ja. Så nu är faktiskt Tag Week slut och ja, det har varit jäkligt roligt att göra alla de här videorna, men nu ska jag ta några dagars paus och sen kommer ännu fler roliga videos, jag har massa planer. Ha det så jättebra nu, glöm inte att prenumerera på min kanal, ge den här videon 2 stora tummar upp, ha det så bra, hejdå!